Daniel kommer hem från sin semester och alltså, han tror att han bara kommer komma och det ska vara lugnt. Han ska ha några dagar ledigt. Alltså nej, Daniel, vem fan tror du att du är? Ska vi åka till farbror Daniel? Åka till gudfar? Han jävlas alltid med oss, så vi måste jävlas tillbaka. En bra överraskning vore ju om man hade tagit i typ 5 irländska boxare som bara slår skiten nu när han kommer hem. Det hade ju varit ganska kul. Ja, det hade det faktiskt. Det hade varit så jäkla kul att bara alltså stöka ner som fan och sen bara gå därifrån. För det är ju alltid så han gör hos oss hela tiden. Jag förstår ju varför Jonna vill stöka ner. För Daniel har ju stökat ner vårt hus i flera års tid. Men han kommer här. Han är här. Flytten. Surprise! Nej! Jag tror jag sköt mig själv. Jocke, alltså seriöst. Det här kommer inte gå för bort. Och grannarna kommer tro att jag har gjort någon bombgrej här inne. Jag sköt mig själv, va? Ja, du, det är verkligen. Kom det inget på dig? Jag kommer ju hem och känner bara att för fan vad skönt det ska bli. Och bara liksom ta det lugnt. Typ beställa hem något onyttigt. Någon pizza, mildsås, kebab, lite fetaost, sallad, gurka, tomat. Åh fan. Och sen bara ser jag en gris framför mig som skriker och sprutar sig själv i ansiktet. Alltså, jag tänkte bara nej, har det redan börjat? Alltså jag vill ju bara komma hem och bara liksom få en dag ledigt. Det här kommer ju ta tid. Här skulle det stå... Nej! Shit. Det skulle stå Daniel med bokstäverna, men de har snurrat ihop sig. Aha. Och jävlar, är de är ju skitiga de här. Jag vet, så vi failade totalt. Och sen en present. Vad är det här då? Du gillar ju kyckling. Ja. Så det är en hatt. En kycklinghatt. En kycklinghatt. Kom, Lennis! Jag kanske ska börja städa lite. Alltså av alla jävla klantiga, alltså det är som att jag springer in och rånar en bank och så råkar skjuta mig själv i huvudet istället. Håller pistolen åt fel håll och bara, det här är ett rån. Det är ju totalt kalabalik hemma hos mig. Alltså, vad gör den grisen där ens? På riktigt. Jag blev ändå förbannad inom mig samtidigt som jag var chockad. Alltså, jag var så jättelägad. Jag ville bara liksom dö. Typ, låt mig bara vara, men ja. In i skolan också. Såklart. Det är ju kaos i hela lägenheten nu. Alltså, jag får ju liksom... Alltså, jag kommer få städa i en vecka. Alltså konfetti överallt, det är liksom, jag kommer säkert behöva måla om väggarna. Vi kollar lite roliga klipp. Och jag var ju extremt tacksam verkligen att de hjälpte till. Verkligen. Hej på er, Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.